prenumererat på min kanal. Jag tog precis och spelade in del 1 och del 1. Alltså, jag delar in här videon i 2 stycken delar. För att annars känner jag videon alldeles för lång. Så jag kan ta och länka liksom del 1. Det första videon helt enkelt. Där du har tagit testat alla dessa fidget toys. Och idag så ska vi ta och testa hela det här paketet också. Det var ifrån Shane. Och det är 22 stycken fidget toys i det här paketet. Och vi ska ta och gå igenom varenda en. Så jag tycker att jag sätter igång direkt. Och jag måste säga att det är alltså extremt mycket annorlunda fidget toys i den här. Jag tror att det typ är bara 2 stycken utav grejerna som jag testade i förra videon. Som är likadana som i den här videon. Så att det är för att det är liksom annan form. Men i alla fall, så vi har en hel del att gå igenom. Alltså så här. Alltså wow, vad är det här? Och just det, är dom! Alltså, just det, oh my god, jag är så taggad nu. Jag ska ta och lägga ut alla grejer här. Och nu tar vi testa allting helt enkelt. Så vi kan ju börja med den här pop tube, tror jag det heter. Och jag hade faktiskt en sån här i förra videon också. Det känns, material känns faktiskt lite annorlunda. Det här är lite typ, här är typ mer yta. Och det här liksom, känns bättre material på de här. Men ja, fina färger i alla fall. Jag tänker att vi behöver inte ta och testa alla. Eller ska vi göra... Oj, vad högt det lät. Det här röda som vi testade i förra videon lät faktiskt inte alls lika högt. Hörde ni det? Ja. Men vi tar och testar alla. Alltså det här är typ som ett alltså, sur... Åh, oh, herregud. Det här är typ som ett sugrör typ på McDonalds. Alltså jag säger alltså, varför säger jag helt enkelt sugrör på McDonalds? Alltså typ som ett sugrör. Så då kan jag liksom ta och dra ut och sen liksom dra man bara ihop. Så enkelt. Alltså kolla, så här. Nästan helt utdragen nu. Och så här, inte alls utdragen. Så det är stor skillnad kan jag säga. Men de tyckte jag verkligen om. Jag tyckte dock att de lät lite högt. Jag tyckte om den röda. Men jag bara fann att det lät lika högt. Men i alla fall. Sen så har vi sån här. Och det här är nämligen sån här. Det är nämligen. Kolla fina färger. Jag hittar verkligen om just den här. Och den där då. Men det är sån här som är då en, liksom en kula här i. Jag vet inte om ni ser det. Och ska man då ta bak. Ja, den här är faktiskt inte jätterolig faktiskt, helt ärligt. Jag sa typ 5 ord som betyder exakt likadant. Nej, det här är faktiskt ingen favorit. Alltså det kanske hade varit roligt om det var längre, men man behövde dra typ hela så här. Men... Nej. Det här är faktiskt ingen favorit för mig. Sen så, men gud, den här är ju trasig. Eller är det? Vad är det här ens? Jag kan ta och skruva ihop den hästen. Så. Sen så har vi då också lite ringar här. Så jag har då 6 ringar här. Som är allihopa i guld. Och de här ser jättesmå ut. Men vi tar testar. Så man då ska ta typ och typ rulla de här upp och ner. Typ fingrarna. Alltså, ja. Alltså helt okej kul faktiskt. Men inte jätteroligt. Ingen favorit. Ja, så det var dem. Sen så har vi, det kan jag ta det typ klassiska liksom. Och det här är nämligen då en fidget spinner. Alltså jag tror att alla ni har faktiskt sett, även fast ni är liksom fidget toy intresserade eller inte, så jag tror att alla har sett hur en fidget spinner ser ut. Länge sedan jag snurrade på fidget spinner då, för att liksom det var, när var det inne? Var det 2018 kanske? Nej, jo, 2017, 2018. Något sånt där. Det här är en bra spin faktiskt. Och det såg väldigt snygg ut. Jag har faktiskt bara en fidget spinner sedan tidigare. Och det var liksom en sån här vanlig, ett blå. Den här, så här 3 stycken sådana. Och det var i plast. Det här är med i... en annan material än den hade tidigare. Men ja, alltså, jag är inte såhär jätte fidget spinner. Alltså fan. Men alltså helt okej. Jag tycker ändå det är ganska kul då. Faktiskt. Sen så har vi också sån här.
Och är det här snigel? Ja, det måste det vara. Så här ser det i alla fall ut. Och det här är en sån här som typ, om jag tar upp den här, jag kanske inte behöver ta upp den alla just, men vi tar upp den här lila. Sen här har jag haft den tidigare, men det är som typ, oj, det var jätte, lite flotte typ, på, gud vad söt. Alltså hur söt. Alltså det här är typ massa gummigrejer, typ, alltså innan så vet jag att man hade, oj jag har inte min telefon här, men man skulle nämligen ta typ, sätta den så här. Oj, och sen så ska man ha den, och så ska man typ göra så här. Vet du, det var innan typ när man hade så här, när detta var innan typ fidget toys kom liksom. Men ja, söt. Alltså heller ingen jättefavorit faktiskt. Men ja. Sen så här, nej vänta lite mer. Det här är så, oh för gud, materialet. Jag tycker verkligen om materialet. Det är inte så här kladdig, men det är så här typ, typ så, alltså typ så här, att det var kladdig och sen var någon lagt på typ mjöl. Alltså typ den känslan. Det här är typ såhär silly strings tror jag att det är. Och typ jag tror man ska typ ta, det här känns mer som träningsband typ. Men ja. Alltså inget heller såhär super roligt skulle jag nog säga faktiskt. Fast ändå roligare än de andra grejerna. Och sen så har vi också då en, alltså, jättefina färger måste jag säga. Kolla så fina. Wow. Och sen har vi då en grön. Som är neongrön. Och sen en neon rosa som är min favoritfärg. Så den har vi där. Det här är någonting som jag är extremt taggad på. Och jag vet inte varför. Det här var liksom någonting som jag bara såhär. Det här skulle faktiskt kunna passa mig bra. Och det här är en sån som man typ tar och snurrar. Alltså det här liksom. Så här ser det ut. Alltså då, nu förstår jag. Man liksom tar typ och snurrar på dessa liksom. Ja, men det här tror jag ändå kan vara någonting som jag faktiskt ändå tycker om. Ja, men ändå helt okej betyg för mig faktiskt. Och sen sist men inte minst så har vi då den efterlängdade Pop-It-plattan. Som är formet av ett hjärta. Så vi tar och öppnar den här direkt. Och ska vi ta och se om det är en bra poppit eller inte. Så här ser den. Alltså hur fin. Alltså älskar färgerna. Okej, nu kör vi. Detta är alltså den tysta sidan. Måste det vara. Hoppas jag. Okej, och nu vänder vi då. Det var ju den sista sidan. Alltså jag tycker om typ sådana här. Alltså jag tyckte det var lite. Alltså materialet var inte så jätte. Alltså det kändes annorlunda ifrån. Alltså typ lite annorlunda ifrån andra. Som jag testade i förra videon. Men alltså det var liksom inte. Oh nej, alltså jag tycker ändå om den. Men det var lite annat material. Så det var i alla fall alla fidget toys som jag ska testa i dagens video. Och jag måste ändå ta och säga att. Alltså de fidget toys som jag testade i förra videon. Så jag har tagit länkar i beskrivningen sagt. Jag måste ändå säga att det var fidget toys som passade mer mig tror jag. Men om jag ska se vad som var bäst av alla dessa grejer då. Så måste jag ändå ta och säga det här. Definitivt. Sen så tyckte jag ändå om det här. Alltså fidget spinner tycker jag ändå om. Och sen. Så det här kommer kanske typ någonstans i mitten. Och här tyckte jag också. De tyckte jag också om. Men de grejer som jag inte tyckte om så mycket. Det var, alltså den här tyckte jag också helt okej om. Men ringarna är också helt okej. Men sista platset måste nog ändå tas hem utav just de här. Det har faktiskt ingen höjdare. Från min sida i alla fall. Men ni får jag skriva i kommentarerna vilket som är er favorit. Om ni har några fidget toys. Och lite sådär. Men i alla fall, om ni har videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera. Så vet jag. Sista video. Hejdå!